Det grammet visar kostnaden att anlita två handverkare, Micke och Cecilia. Och vi har A, vilka av funktionerna beskriver... Nej, vilka funktioner beskriver graferna? Okej, okay. Ska vi titta då. Om vi tar den... Och det måste vara 200 då. 400 där, 600, 800, okej. Okay. För Micke, då tar han ingen fasta kostnad, men det kostar, hur mycket kostar? 1000 i 2 timmar, så det måste bara kosta 500 kronor per timme. Därför att det är 1000 i 2 timmar. Så det är 500 kronor per timme. För Cecilia, vi har... han tar 400 fasta kostnad och sen vi vet att den kostar i 2 timmar, det kostar bara 200, 400, 600, så det kostar bara 600 i 2 timmar, så det är ju 300 kronor per timme. Hon kostar 300 kronor per timme. Så, x. När lönar det sig att anlita Micke? Du kan se här redan. Där. Ser du att Micke är ju mindre än 2 timmar. När man behöver bo mindre än när man behöver hantverkare då. Som är mindre än 2 timmar. Och därför 2 timmar då är de lika. Men efter det så är det Cecilia som är billigare.